Hej och välkomna till Dual D-Gaming Extra med mig, Figgen. Och med UFO. Så vi startar bredvid varandra den här gången. Ja, gör vi det? Ja, det gör vi. Jag har ju Optic Sausage bredvid mig. Jasså det. Då ska vi på honom på direkten. Bara, det men vad då är du? Va? Jag ser dig. Jag är till din, på din högersida. Dit jag slår nu? Ja. Jag ser inte dig. Men då kanske jag ser dig snart. Ja. Yeah. Då har han ju inte alls fixat det här med Eskivote. Eller? Game is already starting, står det ju bara. Dom. Game starting in 10. Mm, jag skriver SG start. Då springer vi bakom dig då. Det låter bra. Nej, jag ser fortfarande inte dig. Nähä. Är det någon bugg då med spectator-grejen? Jag tror andra ser mig då. Jag går tillbaka. Vi får se. Stealthy Assassin. Joel N. Nu kommer Joel N mot dig. Joel N kommer mot dig. Jaså, jag kommer. Nu tar vi en. Där är han, ja. Men jag har ingenting. Nej, inte han heller. Och inte jag heller. Han såg mig i alla fall. Jättekonstigt. Oj. Aj, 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 aj. Han slår en zombie på mig. Kill him! Ta den jävla. Yeah! Yeah, we're there! Kan du köra Vanish två gånger kanske? Han verkar sett mig. Nu ser jag. Han såg ju mig för han frågade Figge team liksom. Ah. Fan, ja, nu börjar vi här direkt vid enchantinghuset. Ja. Jag är redan 3 levelar. Det var en zombie utan huvud. Och en till zombie. Och jädra bosse, mamma mia. Jag går in i något hus och letar. Vi kan ju träffas sen på the... Mat. Tackar. Jag har en hatt till dig. Ah, han är 3 kanter. Ja, där fick du den. Aj. Ja, zombien dog den, tror jag. Är det? Ja, där dog jag. Zombien tog dig. Ja, helvetes bosse. Det var ju inte så kul. Nej, då kör vi spektrat igen då, helt enkelt. Nu ska jag komma ut här då. Oh, hej då! Puff, unika fel. Skit också. Jag måste äta. Nej, Enderpearl, save me. Enderpearl är bort, du då. Ända dit bort. Eller? Skulle vi UFO här? Det var det sista! Visser, dog. Svärt. Han var det blixtrar. Hon dör. Var det här jag var? Ja, det var det. Ser biffig ut med din armor. Ja, just det. Biffig! Det här är jag inte vart. I vindmöllan, eller vad det är för någonting. Ja, när du säger vind... Nej, men nu menar du vindrutetorkare. Ja, det gjorde jag. Jag undrar vad det heter på skånska. Vindrutetorkare, det heter väl... Vindrutet! Vind i taget! Det blev Arnold. Well. jag vet inte vart jag ska. Jag går hit. Zombie. Det är han som har min mössa och kan ha blommor till det också tydligen. Han har ingen huvud. Fan, jävla blomzombie. Jävla blomzombie. Jag tar tillbaka min mössa. Är det inte utsvärd? Ja, men det vill jag inte slösa på en zombie. Hatten är min! Där framme är den där man ska ha två på. Men jag kanske kan slänga någon grej på den så att den öppnas. Typ. Träkloss borde väl funka kanske. Träkloss! Det går ju att säga allt i princip om man vill.
Men inget klor, en klassisk cheese. Och en utdragen kista. Då ska vi testa här. Släng ut. Men det funkar inte på stone då. Du får vara jättesnabb. Ja. Oh. Nej, jag kommer inte gå. Kan man göra... Titta, Junglewood fick jag nu. Istället för att jag hade en kloss så fick jag fyra. Här var det wines, dit vill jag upp. Red, red wines. Ja, törstiga på Janne. Rödvin, den klassiska törstsläckaren. Ja. It's the classic thirst slicker. The first thirst slicker. The first thirst slicker is the thirst greatest. Slickerest. Oj. Going to the top of the world. Ska jag titta? Kista! Se om man ser någon nere i byn. Är det någon här? Vi bara ser lite vad som händer med de andra. Det fastnar jag. Oj. Ja. Det är inte många kvar va? Eller? Fyra kanske. Red, red, vett, retro. De hoppar förbi varandra. Det är ju intressant. Eller nej, de jagar varandra. Oj, oj, oj. Vilken action! Inte lika mycket action som... Värsta helikopterpanoreringen på den. Boom! Ska jag inte se mitt feta hopp här som jag ska göra nu då? Det kan vi göra om jag kan... Oj. Skift var det. Skift. Jag tänkte hoppa ner här, i vattnet. Vi ska se det. Nej, jag är hos dig bara. Där har vi hos dig. Okej, ska vi köra då? Yes. Oh, hej! Jag hoppas det går! Oh, fuck! Jag råkade trycka in kontroll samtidigt så att det blir inte så bra. Ass. Det ska finnas grejer här, grejer här, grejer här. Där fanns det äpple och skor. Äpplepaj. Men jag har ju massa skitgrejer, jag har bara ett träsvärd. Marcus Helve jävla ner. Stampe! Stampe joined. Alltså den Stampe? Stampe mi! Järnsvärd! Joink! Byxa! Sådär! Nu jävlar. Nu läver den. Fy fan! Och stryk, nu går jag in mot mitten för nu börjar bli natt. Plask! Äter upp den här fisken. I vattnet äter du upp fisken. I dinosauriekanalen, men... Vi är på... På... Sky! Kan hoppa in där sen, efter den här. Dagen. Vi kan komma in dit sen! Det vore kul! Ha, ha, ha! Och där hörde ni UFOs köttröst, så att om ni någon gång läser text från UFO så är det så han låter. Ja, det är min originalröst innan vi pitchar ner mig. Exakt. Det låter som Musse Pigg ungefär. Det är därför det tar lite tid att få ut alla videos ibland. För att man måste göra om både UFOs och min röst. Och jag har hört min röst tidigare när vi spelade Nintendo 64. Då kom German Scientist in också. Jaså. Hej din gamla... Du David, jag läste en av kommentarerna. För du vet när jag körde de här vitsarna med hur ser man att en bil är från Turkiet och dem va? Ja, just det! Jo, vet du vilket land som har billigast kossor? Nej. Korea. Korea! Det var roligt. Det var roligt. Jag vill ha lite mer levlar så jag kan enchanta mitt svärd. Skulle döda lite djur när jag ändå var här i farten. Ska kika läget om det är någon i de här husen kanske. Kanske jag tycker jag ser någonting som rör sig där, någon namn där. När börjar Survival Games på servern? Frågar Johnny Kid. Det börjar nu. Ja. Började för ett par dagar sedan till och med. Du, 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 du. Who did you kill? 50. Hur många players är det kvar nu då?
Ska se snart. Han hade där järnstövlar. Det är 5 players. Oj, ja. Den är väl lite längre än förra. Mm. Det känns att vara längre eftersom jag bara spektator. Bara spektator. Hur fan? Jag slog dig med ett järnsvärd. Du slog inte mig lika mycket med ditt järnsvärd. Alltså vann jag. Eller? Det är inte så det går till. Simpel matematik. Ja. Trälig matematik för han, men rolig för dig. Ja, visst. Ja, visst. Skitbra, hörru. Jag tappar bort det. Åh, hela natten. Åh, hela dagen. Åh, hela natten. Skrämma slag på halva stan. Lag. Oj, oj. Eller lag! Men där. Ska inte säga för mycket. Så att du får få reda på det för dig först. Nej, är det några som teamar och har oss mycket grejer? Typ Diamond Sword. Åh, oh, jag tar mig in mot mitten i alla fall. Det var ju synd att du dog direkt där i början nu. Ja, det var jätteklumpigt. Jävla zombie. Ja. Det är sånt som händer, Sherry. Ja, det är det, David. Det är det. Här finns det ett hemligt. Det var den som dogade, kan man lugnt säga. Han hoppade ner för ett stup. Stampe var creeper-bombed. Jaha. Men inte våra stampe. Nej, men jag såg... Oj, det var en... Oj, vi fastnade i marken igen. UFO Bond. UFO Bond. My name is Bond. UFO Bond. Creeper. Med rätt att öppna en kista. Ja, nu hoppar jag ner. Åh, hej, hej. Det är okej. Ska vi bara titta till publiken lite här. Här var det tomt. Här står de små liven. Wow, det gör de. Där har vi gör man scientist scener till exempel som blir påjuckad av någon. Det är alltid trevligt. Jaha. Och de som är kvar är 4 stycken. Alfred Ho, ostkaka 1923. B17B. Oj, var det UFO-6M. Åh, oh, porrfilm, eller vad sa du? Nej, det var påfyllt. Porrfilm. Ja, oh, där var det en porrfilm. Det är så jävla mycket lädergrejer. Det är så här, om en zombie dödar en creeper utan att dö själv så droppar den en porrfilm. Mm. Creepern alltså, inte zombie. Får om jag kan få han och bli arg. Creepern är borta, eller? Yes. Ska han döda dig? Ja, en enderman. Jaha, endermannen där. Sen är det en bug också i spectator mode som gör det här. Ja, där sprängdes det. Ja. Så det är lite tråkigt. Men det får de fixa. Tysken, jag juckar dig bakifrån, skriver de. Oj. Men det händer ju ingenting här. Jag är i mitten, jag väntar ju på alla. Aj! Jävla skelettäckel. Skelettäckel! Det var ganska snyggt skin. Det var väldigt cleant. Inte du, skäggiga apa, akta på det. Utan det här. Oh, en level! Oh, jag skulle vilja gå en chanta nu, men jag hittar inte tillbaka. Där borta har UFO-sten. Han är nåldina. Figgen, kommer du spela detta någon gång? Frågar Johnny Kid. Han har då alltid de bästa frågorna, den där Johnny Kid. Han tänker nog inte så mycket på vad han säger. Nej, han bara skriver. Skriver. Han kanske kan bli journalist en dag. Ja. Han bara skriver, men tänker inte så mycket på vad den skriver. Alltså Aftonbladet kanske passar bra för honom. Figgen och UFO, denna runda, snälla döda inte mig då i starten. Joel N, han ska dö först alltså. Han ska dö först, han har bett om det. Men jag vill inte stå här i mitten, det är tråkigt. Jag vill ju vänta. Jag vill ju. Ja. Jag vill ju.
Jag vill så gärna, men jag kan ingenting. Jag kan inte. Jag tror vi behöver starta om servern. Varför då? Varför? Kista? Nej. Är det en låtsaskista? Det var en glowstone som var död. Vart är alla då? Det händer ju ingenting här. Finns det någon timer som säger att om det går för lång tid så händer något? Nej, det är det jag vill ha. Jag vill ha typ en standard death. Att när det har gått kanske en kvart, då samlas alla i mitten. Mm. Tänker jag som dit. Sen är det bara fight to the death, motherfucker. Jag kan kunna putta de här, men det hade varit roligt. Nej, jag går in i mitten igen och skriver till dem att vi ses i mitten. Här blir inga barn gjorda. Ja, det hoppas jag verkligen. Det var den som var nära att slå ihjäl sig. Men han använde wines och åka ner med, så han klarar sig. Där är vi UFO. Hej, hej! Där tog jag musplatsen till slut. Jag försöker göra en sån här snygg panorering utan att använda fota och det går bra tills mitt skrivbord tar slut. För då börjar jag glida nu utanför skrivbordet. Så. Ja. Du fattar inte vad jag menar, men tittarna kommer fatta vad jag menar. Jag skriver en broadcast här. Alla in i mitten. Tack! Där har vi Stampe! Hej, hej Stampe! Jag vill också upp till er. Där har vi Görman Scientist. Scientist. Där vi Göran Scientist. Det är någon morsekod där nu. Det var ju ett skelett. Va? Nej, nu fastnar jag något igen. Ah, det här spectator-grejen är ju lite buggy ibland. Svamp. Man fastnar i block. Nej, du släckte ner brunsvamp. Ah, skitsamma, jag skulle döda dem. Brunsopp? Brunsvamp. Oj! Okay. Ja! Haha! Jag är uppe och tittar i lobbyn här. Där kan de sitta, tycker jag. De små liven. Ja, det kan. Det kan de. Ja, yeah, du kan det. Men kommer det någon in i mitten, eller? Jag skrev att de skulle göra det. Stampe, han vill bara teama med Leeds, säger han. Bara så oss två. Mm. Gjorde du någonting med... Med munnen? Bakdelen? Nej, med munnen. Gjorde den inte. Typ. Ja, det gjorde du. Stampe står i ett hörn och ser ledsen ut. Ni är tre kvar och två stycken går ihop. Okej. Jag kan bara visa lite hur det här berget ser ut. Det är jättestort. Hur många är vi nu? Nu är det jättemånga. Vi är... 5, 10... Det är det Stampe, tror jag. Jag tror han kör... Han kör creative, så han...
när han tittar runt. Jaha. Va, hur ser du det? Eller jag såg han helt enkelt. Jag är ute och flyger. Ja, så här har ni hela... Ja, där var han, ja. Just det. Där har vi en creeper. Varför är alla så fega och inte går in i mitten? Jo, de är dumma i huvudet och de vågar inte göra någonting. Men de är dumma i huvudet och de... Nej, där kom stamp. Hej, hej. Hej, hej. Han verkar se mig dock. Han kör creative när jag späcker. Jaha. Nu är det jättesprängt. Mm, jag ser det. Massa hål där. För nu bara hoppa ner och ta lite klossar. Här var det massa klossar. Tack så mycket, Figgen. Ja, det var inte riktigt det som var meningen. Farbror Figgen fixar. Ja, det vet du. Ja, de här lallar runt. Där har vi en som lallar runt. Jo, de lallar runt på en jädra ö här helt ensamma. Men vad fan, jävla klantarsl. Ska vi kicka dem, eller? Ge dem 5 minuter och börja röra sig mot mitten. Ja, banna dem. Banna skiten ur dem. Ska bara banna. Banna som fan ska jag... Oj, nej! Aj! Hej, hej, mina vänner! Det var någon som hade hitmanskin, tror jag. Fast han har väldigt kort slips. Hej, hej. Nu står jag. Hälsar på alla här. Kul att vara kreativ nu och ta bort marken under dig. No! No! Senior, no! Massa monster i mitten som jagar någon som flyger omkring där, så jag antar att det är du. Hur tar man SD-spectate? Alltså som man går tillbaks? Jag tror det är bara att skriva SD-spectate. Spektate? Dom! Ja, det här var ju match där det inte hände någonting. Ja. På grund av de andra som inte vill komma in till mitten. Det ser du mig nu, eller? Ja, det gör jag. Alfred 7 ostkaka och sen jag är kvar då. Är de som är hungrig där inne? Ja, det är bra. Nu kommer de, tror jag. De är två. Oj, oj, oj. Jag ska ta mig ner i vattnet, tror jag. Creeper starved to death. Jag tror han var inne i... Ja, han var inne i buren. Om man tar sig ner i vattnet här så kan man ju... Oj, oj, oj. Nu verkar det lagga. Aj, nu kommer jag dö, för nu är de två på en. Nu laggar det jättemycket. Det drog jag. Two players remaining, hur ska de lösa det här nu då? Lås mot sig själva! Yay! Ostkaka. Tack så mycket för att ni har tittat på en ett avsnitt av Survival Games som finns på survivalgames.dualgaming.se. Välkomna in!